Jag får ta frågan, vilken är den vackraste plats som jag vet här på jorden? Och i det här programmet så ska jag faktiskt ta er med dit. Det är Västerålen och Lofoten i nordvästra Norge. Vi ska ta oss fram med båt, med bil och till fots. Mycket välkomna till Gång Camping. Nu kör vi! Det är inte svårt att tänka sig alla böcker och filmer som låter sig inspireras av det magiska landskap som ögrupperna Lofoten och Västerålen visar upp. Här ligger små byar och röda sjöstugor omgivna av höga fjäll, prunkande dalar och kritvita sandstränder. Dock är det få som badar här då temperaturen sällan stiger över 10 grader. Det bildsköna landskapet gör det faktiskt lite farligt att köra. Det är helt enkelt svårt att hålla ögonen på vägen. Då är det tur att det finns gott om välplacerade parkeringsplatser. En av de vackraste ligger vid byn Reine på Lofotens sydspets. Tänk dig en storslagen filmpremiär. Du sitter på första parkett. Dessutom kan du välja om du vill njuta av föreställningen i tv-format eller widescreen. Ännu vackrare blir det om du väljer att ta dig fram till fots längs någon av de många markerade vandringslederna. Här finns detaljerade kartor som visar vägen till såväl enklare turer på 1-2 timmar som mer avancerade heldagsvandringar. En anledning till att Lofoten ligger mig så varmt om hjärtat är för att här har jag mina rötter. För 100 år sedan så föddes nämligen min mormor här i en avlägsen del av Sälfjorden. Huset där hon växte upp som barn står fortfarande kvar, trots att det delvis är byggt utav virke från kasserade trälådor. Och för mig så känns det overkligt att tänka sig att hon och hennes 9 syskon hade detta som sitt hem. Jag frågade mormor någon gång, det måste ju bråkat massor. Man bor 11 personer i ett sånt här litet hus. Hon sa att nej, det gjorde det inte. Vi hade ingenting. Så vad skulle vi bråka om? Ett transportsätt som har blivit nästan synonymt med Norge är Hurtigruten. Färjorna angör 34 hamnar mellan Bergen i söder och Kirkenes i norr. 5 av dessa hamnar finner vi i Lofoten och Västerålen. Tyvärr så är det inte möjligt att ta med sig husbil eller husvagn ombord på färjorna på grund av höjdbegränsningar. Men det här är en upplevelse som du inte får missa. Så mitt råd är att åka med Hurtigruten några timmar åt ett håll. Hoppa av, käka lunch, shoppa och sedan ta nästa båt tillbaka. Vi valde att åka från Stockmarksnäs till Svolvær, en 3 timmar lång tur som tar oss med till det dramatiska Raftsundet och sedan in i den berömda Trollfjorden. Här stupar fjällen lodrätt ner i havet. Ovanför oss cirklar havsörnar. Höga vattenfall kastar sig ut ifrån klipporna och det hade inte förvånat mig om vi hade sett Gandalf och några hober komma vandrades längs strandkanten. Det är lätt att förstå varför det här kallas världens vackraste sjöresa. För oss campare finns det mycket att välja bland. Här handlar det dock inte om några stora resorter utan om enklare men väl fungerande anläggningar där naturen står i fokus. Min favorit blev Midnattssol Camping i Blake på Andøya. En liten och personlig anläggning där man parkerar alldeles vid stranden.
Här på Gång Camping så gillar vi mat som är god men som också är lättlagad. Och kvällens meny är inget undantag. Det blir grillad limelax med chili och grönsaker. Börja med att riva av ett folieark per portion. Häll på en matsked olja och lägg på laxen. Nu är det dags för kryddorna. Vi börjar med lite citronpeppar. Ta några varv med saltkvarnen. Och så tillsätter jag en finhackad vitlök. För att få lite hetta så lägger vi också på lite röd chili. Hela skapelsen kröns med en knippe timjan. Och så avslutar jag med att riva citronskal och pressa lite citronsaft över laxen. Så viker vi ihop folen till ett litet paket som läggs på grillen och var nu noga med att vika upp ändarna så att de inte läcker. Medan laxen tillagas så förbereder jag sparrisen genom att klyva stjälkarna för att förkorta grilltiden. Därefter är det dags för osthyveln att göra något den antagligen inte gjort förut, att skiva en zucchini. Häll på lite olivolja så att det inte fastnar och så lite salt. Nu är grönsakerna redo att göra laxen sällskap på grillen i 2-3 minuter. Så, ikväll serverar alltså restaurang Husbilen norsk fjordlax med chili, lime och grillade grönsaker. Och för att matcha hettan i maten så dricker vi ett halvtorrt vitt vin, i det här fallet en Riesling. Smaklig måltid. Bara 10 minuter norr om Blake ligger det lilla fiskesamhället Andenäs. Här kan man få uppleva valskådning i världsklass med garanti för att få se kaskelottvalar. Varje tur inleds i museet där en guide berättar om dessa unika bjässar som dyker ner till flera kilometers djup för att fånga sin mat. Därefter är det dags att borda båten Reine. Och på vägen ut passar jag på att fråga forskaren Norbert vilka metoder man använder sig av för att hitta valarna. We have sort of two methods of spotting whales. One is our eyes, really. That stays a basic method of tracking down whales. But the other one is through acoustics. Sperm whale make certain clicks by echolocation to find their prey. And these echo clicks are really loud. And you can hear them with hydrophones, which are microphones for underwater. And we have two mounted up on our boats. We have one on the left side and we have one on the right side. So the captain and the cabin crew hears it in stereo, and if the signal comes louder from the right, then we turn our boat a little bit to the right. Det tar cirka en timme att komma ut till kontinentalsockeln där valarna brukar finnas. Och vi behöver inte vänta länge. Plötsligt ser vi hur en avlägsen vattenkaskad skjuter upp i luften. The whale we just saw was number 47. I think it was a biggie. I think it was 16 meters, something like that. When you see it on the surface, you see from the tip of its nose, which is the front of the animal, and the dorsal fin, it's 2/3 of the animal. So I think we saw like 10 meters, so there's another 5 meters, or so in total 16 meters. Sometimes we even give them names if we see them quite often, and this might be getting a name soon because we see it quite often here. That's important for us to identify certain individuals because, for example, we've seen an individual here which is also being seen in the Azores, and that's how in Portugal, that's how we proved that it sort of moved from one side to another, and it's migrating. Kaskelotten är den vanligaste valarten här i Andenäs och påträffas på nästan alla turer. Men du kan också få se späckhuggare, vikval, grindval, tumlare och till och med knölval. Oavsett vad man möter så är det både spännande och lärorikt
eftersom man här kombinerar valskådning med forskning. Alltså det kan inte bli bättre. Vi har vackert väder och vi har haft valar. Lofoten och Västerålen är verkligen otroligt vackert och jag hoppas att jag lyckats kittla er nyfikenhet så att ni själva åker hit någon gång. Tack så mycket för den här gången och för att ni har varit med oss på vår resa i Nordnorge. Jag hoppas att vi ses snart igen, antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Valskådningen arrangerades av Valsafari Andenäs. Färjerutterna trafikeras av Hurtigruten och under vår vistelse så bodde vi på Sortland camping, Ramberg gästegård och Midnattssol camping i Blake.